Tjena alla lögner, välkomna till er videos kanal och Gunnars YouTube-kanal. Idag så kanske ni undrar var vi sitter, men vi sitter där vi spelar in videon med Viktor som ni kan se där uppe just faktiskt. Det. Och vi har min gamingklass faktiskt här ute lite så här bredvid Gunnars rum typ. Där det är en stor tv här nu vid... Vi spelar på. Men vi kände att det är ganska läckert att spela på den här tvn stort liksom. Och kanske blir också att man kan kommentera på videorna. För förra videon då kan man kommentera liksom. Fast jag var ett barn med i videon liksom. Det var helt sjukt. Det var så här första gången det här året. För alla videor som Ingvar varit med på det här året har man inte kunnat kommentera på. Sen har vi kunnat aktivera kommentarerna igen. Men det har alltid varit så tyvärr när vi lägger ut en video, vilket är väldigt trist såklart liksom. Det är det som är så kul att ni kan kommentera och så liksom. Så men ja, vi får väl hoppas det går nu här då. Men vi kanske ska hoppa in till gameplayet egentligen. Eller nej, det var något mer du skulle säga va? Veckans första shoutout. Veckans första shoutout går till Movits Olofsson. Grattis till dig, han är min polare faktiskt. Min kompis. Men han har aldrig fått en shoutout. Nej, han kommenterar fina kommentarer på varenda video faktiskt. Så det är Han är ju en trogen prenumerant också. Och vi har ju sett nu att det är 62% som inte prenumererar men som tittar på våra videos. Så om du är en av dem så får du jättegärna ta och prenumerera på kanalen. Ja. Det uppskattas ju verkligen. Det är kul när man ser att det går uppåt liksom. Vi satsar ju på 8000 prenumeranter här nu. Det är inte så långt ifrån faktiskt. Nej. Men här är alltså mitt lag då. Det är alltså lite Pax vi ska öppna här idag. Det är Essien som är ny. Eller du kanske visar. Jag visar det här mer i Weekly Recap. Den kan ni också se där uppe här om ni har sett den. Det är Essien och Edemilitao som är nya för mig. Jag har ju exakt hört Edemilitao där. Men kanske att ni tänker, varför är det 189? Jo, jag gjorde ett smart drag och bytte in Immobile istället för Adama Traore. Det blir 189. Jag brukar gilla att ha Traore där på bänken faktiskt. Han är ett fin supersub. Men ja, som sagt, om vi ser mer ur det laget och hur det spelar så är det bara att kolla min senaste Weekend League Recap där. Och jag fick alltså Elite 3 den här veckan, 24 vinster. Torskat för sista matchen där, men vi har ändå några fina rewards här idag. Det är ganska bedrövligt tyvärr, veckans lag. Det är väldigt dåligt. Så det behöver inte alls ta mycket tid att titta Manolas, på. Manolas, Marco Alonso, Koke också. Och Coutinho egentligen. Ja, vadå Koke? Det är ju Saul där. Saul. Ja, nej, precis. Nej, men så vi tittar inte så mycket mer på det egentligen. Alltså. Så det är inte så mycket att hänga i granen faktiskt. Nej, och Carvajal där. Ja. Men vi går in. Vad skulle vi börja med tycker du? Nej, men vi tar Division här. Rivals. Rivals. Varför inte liksom? Rank 3 antar jag då. Då tar vi de här. Ja, men jag tycker det alltså. Exakt, så kan vi sälja dem, det är lite kul. Rank 3, ja, precis. Det är det jag brukar få om jag kör alla matcherna i Weekend League liksom. Det blir rank 3 där automatiskt. Så det är ändå gött liksom. Har du 3 stycken pack som början? Ja, exakt. Vad är det för pack? Ja, det tänkte jag säga där förut. Men det är faktiskt ett sånt där shapeshifters pack. Ni vet, ett garanterat pack. En sån SBC som finns här nu. Jag har sett en del bra packs, en del sämre packs liksom sådär på Twitter och så, men vi hoppas ju att vi kan få typ Messi eller Ronaldo. Vi ska ta en liten, vi ska titta lite mer på det senare, men jag tänker vi öppnar det i slutet av videon sen. Ja, men som ni såg här kom han, Gunnar ju Elise 3 och då köttar vi bara. Här. Vi bara kör. Jag börjar med den första, hoppas Marco Alonso. Okej, okay, Orellana alltså, nej det där är inte något fint. Blir det faktiskt. Jag tar nästa då. Jag hoppas egentligen på Manolas faktiskt. Han tror nästan jag är bäst faktiskt av de där. Men det blir... Det blir Bensebaini. Inte Stängs. Eller ska vi ta Stängs? Om vi tar Stängs faktiskt. Stängs. Och så tar jag 2 i rad då. Ja, du känner alltså. Det. Ja, faktiskt. Kom igen nu då. Ingen vidare pack like där alltså. Orellana igen alltså. Ajajaj. Ska vi inte ta en Bocani nu då? Jo, vi köper en Bocani faktiskt. Ja. Varför inte? Men nu är vi 2 också som öppnar. Det är ju vart typ jag och Gunnar har varit ensamma de senaste. Ja, men vi har känt det lite alltså. Nu, vi är slitna på varandra liksom här. Men nu är vi ändå liksom, nu kände vi det idag helt enkelt faktiskt. Så det är kul ändå, kanske. Och Carl och Ludvig kände att komma upp i vårt första pack. Ja, alltså jag bara klämmer på, jag kör några och så tar du typ så här 3-4 rad. Nej, men det är ändå kul att spela in video tillsammans där ibland. Men ibland får man variera lite så här. Ingen var på träning typ förra veckan och lite sånt där liksom, så ja. Är det här bor du eller? Ja, men det är ju Kedira där va? Kedira, ja, exakt, det är en border. Seg faktiskt, alltså han verkar inte alls bra. Nej, tyvärr alltså det...
Nej, vi har bara fem pax kvar här nu. Jag kör ett mega paket. Jag väntar lite med det där sällsynta att spela jumbo. Ja. Nej, men och sen Weekend League i helgen då. Jag tänker så här, det var ju ganska omtyckt där när jag körde Weekend League med ett helt svenskt lag. Som ni skulle vilja se något så här liknande eller någon lite, alltså jag tänker så här, någon challenge som ändå inte är allt för svår, men som ändå kan vara liksom rolig att kolla på, som ändå jag kan tycka lite kul också. Inte samma ett AIK-lag, det blir nog lite för svårt ändå. Kanske någon match med ett AIK-lag, men inte alla 30 liksom, tänker jag sådär. Nej, men det var ändå, det skulle ändå vara kul faktiskt. Skulle kunna låna mitt konto? Jag har ju faktiskt redan ett AIK-lag förberett. Ja, nej, men som sagt, så det är bara att kommentera liksom vad ni tycker jag ska lira med. Så kanske det är någon av era önskningar som går in där. Eller någon spelare ni tycker jag ska köpa liksom. Ni såg i laget där i början liksom. Så, ja. Jag köpte faktiskt ett sällsynta spelare jumbo. Ja, jag kör igen nu. Absolut, alltså. Kom igen. Nu måste det komma någon bra. Ja, jag tycker också. Walkout då? Ja då. Är det walkout? Ja, alltså det har jag fortfarande inte lärt det. Nej. Belgien. Nej, jag tänkte, det är ändå Courtois. Alltså. Ah, han är ju bra. Men han är ju ändå 88 rated, ja. Bara en sån sak, alltså det är ju... Han vill inte däva det, han Jag tror jag har tagit bort det. De har märkt att det är så många som klagar på att de däbar liksom. Så de gör så här lite trolldäbar, man ska säga. Men Ter Stegen får nog ändå stanna kvar i din kassa alltså. Ja, jag känner också det faktiskt. Korsinja där också. Okej, så det är alltså tre pax kvar nu då. Så jag tänker att vi sparar skepnadsskittare spelaren till sist. Och så kör vi de här två packen först. Jag kan öppna de här två så tar du det sista då. Ja, du har ändå packat Messi i år liksom, så jag ger dig förtroende där alltså. Det är en walkout. Nej, det är det absolut inte faktiskt. Men det är en border, men vi skippar vem? Det är Koeman. Han och jag är mitt lag. Vi skulle ju kunna klippa in en bild på mitt lag där faktiskt. Jag kan försöka kämpa in den, jag orkade inte. Bengtsson, han visar vi där nu. Fint. Det kan jag göra, så ni kan ge lite tips här nu. Ingmars lag är på skärmen här just nu då. Jag ska köpa Mark Andre Ter Stegen sen också. Det sa jag. Ja. Just det. Ja, nej, men så det är ju inte vrålbra egentligen, men ändå alltså du händer ändå bra som du. Ja, man måste tänka positivt ju. Det är några fina killar där. Team Rick paket då. Inga större förväntningar på det här. Kan det bli en walkout kanske? Det är alltid trevligt. Jajamensan. Har vi nu vet i satan här. Ja, det är den där grabben igen. Det är han, Stings. 84. Han räcker ut tungan när han är lite kaxig kanske, men ja. Hur mycket kan han gå för då? Han bockar och bugar där, ja, trevligt. Nej, jag tror han går för 15 000 typ. Ja. Skulle jag gissa på. Nästan discard egentligen. Guaita där också. 15 000. 67 000, ja men om vi tar det, absolut. Ja, 70 000 där. Säger, och de här är nog bara discard, så det är bara skicka till klubben. Och så lämnar jag över till dig här. Kom igen nu då. Sista, det här, just det, ska vi ta en liten titt på lagen. Jag har dem här på min mobil faktiskt. De kommer upp på skärmen här just nu då. Så vi har alltså lag 1 här som ni kan se. Och där hoppas vi på Messi. Ja, Messi, Marcelo, David Luiz och Ben Yedder typ. Ja, precis, det är liksom de bästa vi Ni ser ju själva. Var det Immobile eller Mertens var det där? Exakt, Mertens. Och sen är det andra, Shapeshifters 2. Så är det ju alltså Ronaldo, Kanté. Ja, och Ribéry ser ändå rätt fint också. Alexander Arnold där också liksom. Så vi kör. Nu kör vi. Kom igen då. Ronaldo också. Det kan bli Portugal flagga och så trollar de oss med Pereira. Ronaldo. Kom igen då. Vem är det här nu? Vänster ytter. Mertens. Det där är inte dåligt. Det är riktigt snabbt. Det kunde ju bli mycket värre. Det kunde faktiskt bli riktigt mycket värre. Så det... Alltså dribbling, fight och skill move. Ja, ändå. Alltså. Ja, men det där är jag faktiskt riktigt nöjd med. 90 Mertens, han kan väl passa med nästan Allan där. Alltså jag tror han får gå in som en riktigt bra supersub faktiskt. Han kan nog komma in kan där. Kan man sälja? Nej, han kan inte sälja. Nej, det kan man inte. Men ändå, alltså kolla på hans där jag får star week. Nej, han har inte skills. Han har bara får star skills även fast han har 95 i dribbling. Ja, exakt, men han är väldigt liksom bra på att göra de där små dribblingarna och komma igenom liksom och så. Det är ganska kort, men ändå. Han blev lugnt en supersub. Han kanske faktiskt får ersätta Gomez. Gomez, han gjorde några missar där när han kom in i helgens Weekend League liksom. Så han blir en ny supersub till laget helt enkelt. Ja, så han tar över till klubben. Men... Så det var allt för den här videon egentligen. Veckans andra shoutout ska jag leta upp här nu. Någon fin kille. Det var han vi sa, va? Ja, Lukas Ekelund. Grattis till dig. Om ni också vill ha en shoutout så får ni inte glömma att
prenumerera, slå på notisklockan, likea videon och lämna en fil i kommentarerna så jag ska läsa. Och ni kan ju kommentera också. Tycker ni vi ska sitta och spela in här eller där inne i mitt rum? Ja. Det får ni avgöra helt enkelt. Ja. Vi kan lägga upp en liten röstning här uppe i hörnet faktiskt. Mm. Så kan de få rösta där. Det är inte så ofta vi gör det, men så kan man också göra, vet ni. Så, ja. Så ses vi nästa gång.